Tja, då blir Gretchen här och jag vet, jag har fått höra jättelänge att men varför gör du inte videobloggar och vi saknar dig och vad är dina sånger, dina fantastiska sånger, du har ju en sån underbar röst som kan väcka de döda har jag fått höra. Och då kommer jag att sjunga en sång idag faktiskt och det blir Something in Your Eyes med Jenny Silver. Something in your eyes, something in your eyes, something in your eyes. Do, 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 do. Something in your eyes, something in your eyes, something in your eyes. In unstoppable, my love for you is simply irresistible. You came to me, a rainy cold November night you came to me. You felt it in a heartbeat, only time will tell. Will it be forever, will it be now and forever? There is something in your eyes that tells me that you're mine. Say that you will be the only one for me. I will never leave you, I will never let you go. Cause there is something in your eyes just tells me that you're mine. Say that you will be the only one for me. I will never leave you, I will never leave you, and I will never leave you. Something in your eyes. Ah, det var alltså Something in Your Eyes med Jenny Silver, fast det var med Gretchen, så att det var lite, lite bättre kan man tycka. Ni vet ju, Jenny Silver och Golden Gretchen, vem står högst? Ja, jag vet vem jag ser. Ja. Någon av oss, puss och kram, tja tja, från Gretchen, och det är jag som är Gretchen.